Jag var nog en av de första danskarna som riktigt engagerade mig i supporterklubben. Och därför fick jag rätt så snabbt smeknamnet Dansken, som har hängt med i alla år. Ja, jag började intressera mig för Malmö Redhawks efter bron blev byggt. Och då hade jag kollat lite på nätet vad som fanns i Malmö. Jag var lite intresserad av vad det var på den andra sidan. Och då hittade jag ett hockeylag i Malmö. Jag hade ingen aning om det fanns ett sådant. Så jag såg det och såg jag dem spela Elitserien. Och Kim Ståhl, som var en av de största profilerna i dansk hockey, så han också spelade där ju. Så jag och en kompis, vi bestämde oss för att vi ville åka över och kolla på en match. Det här är min första matchtröja. Där står jag Larsen på ryggen. Och där har jag 29 för att Kim Ståhl hade 29. Det här är en tröja som jag har vunnit på Malmöfestivalen. Med autografer på och sånt. Så tänkte jag skulle skoja till det lite så det blir en dansk jävel på ryggen. En av de sista matcherna innan Babyhawks-tiden, när det gick som sämst för laget, då tröttnade jag lite på att det var ingen som skrek och ville sjunga och sånt. Så därför så klättrade jag upp på plexiglaset, hällde upp räckligt vid plexit och ställde mig där och började uppmana alla att skrika. Jag blev träffat tre gånger av puck i huvudet när jag stått där, så det är alltid bra att ha en sån hjälm när man sticker lite över plexet. Ja, det är inte bara spelarna som har sina ritualer innan matchen med höga skridskor först och sådär. Jag har också mina ritualer som jag alltid gör innan match. När det är matchdag så ska jag alltid raka mig på morgonen. Och sen blir det alltid någon mat på Subway innan matchen. Första pausen mot Örebro. Men alltså jag stöttar alltid laget oavsett om vi ligger under eller om vi leder. Och det är faktiskt när vi ligger under att de behöver oss som minst. Som jag säger, det är när de förtjänar oss minst att de behöver oss som mest. Och det är där att vi måste försöka peppa laget och få dem att prestera så mycket som möjligt.